Och det här är Radio Västmanland, nu är klockan 17. En explosionsartad brand inträffade för några timmar sedan i hantverksrestaurangen i Köpings centrum. Restaurangen utrymdes snabbt och ingen person kom till skada, men när brandkåren kom till platsen var hela restaurangen övertänd. Hantverksrestaurangen och kontor i fastigheten är helt förstörda av brand- och vattenskador. Claes Hedfors rapporterar från Köping. Ja, branden började i ett kontorsrum till hantverksrestaurangen som ligger en trappa upp i den så kallade hantverksbyggnaden vid Stora torget. Och därifrån så spred den sig snabbt till det intilliggande köket. Och enligt vittnen så var den eldhärjade delen övertänd på bara några minuter. Av hettan och gasutvecklingen så sprängdes fönster åt Västra Långgatan och stora eldslågor slog ut. Och röken, den kunde man se över Köping på flera kilometers håll. I restaurangdelen så fanns när branden bröt ut ett flertal gäster. Men de hann tillsammans med personalen sätta sig i säkerhet och var därför redan ute på gatan när ambulans och brandkår anlände. Restaurangens kontor samt delar av köket blev totalt förstörda genom den här häftiga branden och övriga delar av restaurangen blev vatten- och rökskadade. Och anledning till det skedda det är ännu inte känt. Kriminalpolisen i Köping kommer dock omgående att inleda en teknisk undersökning. Och branden i hantverksrestaurangen i Köping den medför med all säkerhet enligt den personal som jag varit i kontakt med att den måste stängas för en tid framåt. Och det rapporterade Claes Hedfors. Socialstyrelsen har prickat en sjuksköterska i Västerås för att ha givit en patient 10 gånger för hög dos av Valium än som var ordinerat. Socialstyrelsen ser allvarligt på det inträffade eftersom sjuksköterskan också fortsatt ge patienten Valium trots att ordinationen av Valiumtabletter upphört. Nu får utbildningsminister Lennart Bodström frågan i riksdagen om han tänker ändra på reglerna när det gäller uppdragsutbildningen. Det var i förra veckan som Högskolan i Västerås JO-anmäldes av Sveriges förenade studentkårer. Studenterna anser att högskolans utbildning på uppdrag av utomstående företag tar för mycket resurser från den vanliga grundutbildningen. Det är socialdemokraten Margareta Hemmingsson i Västerås som ställt frågan och utbildningsministern väntas besvara frågan i övermorgon. Det väntas en kraftig befolkningstillväxt i Heby kommun. Under de kommande 3 åren väntas ett tillskott av 600 personer till Heby och så mycket har inte kommunen ökat på flera decennier. I kommunens nya bostadsbyggnadsprogram för de kommande 3 åren redovisas planer på att bygga 575 nya bostäder, jämnt fördelade mellan flerbostadshus och småhus. Men det här är lite av ett önsketänkande att man skulle kunna bygga så många bostäder, det säger kommunstyrelsens ordförande i Heby, Bertil Lövgren. Det är ju ett önsketänkande kan man väl kanske säga. Jag tror ju personligt inte att det kommer fram ända dit, men en bra bit på väg behöver komma om det här konjunkturerna håller sig. Ja, vad går det här programmet ut på? Hur många bostäder handlar det om? Ja, det är väl drygt 500 på 3 år. Men det är optimistiskt, eller? Det är någonting som dagens behov. Vi har ju långa bostadskö, vi som alla andra kommuner. Men det finns ju många moln, hotfulla moln på den här bilden. Som vi kanske vill ha beaktat i sammanhanget. Vad är det för något? Ja, det är kostnadsutvecklingen. Alltså det blir ju byggnadskostnaden är så dyr så det är kanske svårt att få folk att betala dessa hyror som det kostar att uppföra de husen. Har ni jobb i Heby åt alla de människor som flyttar dit? Det har vi inte, men vi har ju en väldig utvändning på jobb till Uppsala då. Och vi har bra kommunikationer som vi räknar. Vi har bra idag och får vi ännu förbättrade kommunikationer så bor de gärna i Heby eller Vittinge och Harbo nu. Det är bara en halvtimmes väg in till Uppsala. Och det sa kommunstyrelsens ordförande Heby, Bertil Lövgren, till vår reporter Ola Henriksson. Kronofogden i Västerås gjorde fel när man utmätte en segelbåt av ett par i Västerås. Det slår justitiekanslern fast i ett beslut. Kronofogdemyndigheten tog för givet att det var mannens båt eftersom det var han som lämnat in båten för försäljning. Kvinnan överklagade och fick rätt. Idag har det varit provtur för pendeltåget i Västmanland. Turen som gick mellan Västerås och Köping gick på lite drygt en kvart med en hastighet av 160 km i timmen. Tidigare har vi här i Radio Västmanland berättat om pendeltågets vagnar som känns förstklassiga. Och enligt lokaltrafikens verkställande direktör Lennart Wallström kändes det inte alls som att fara omkring i 160 km i timmen. Den 9 januari nästa år kommer pendeltågstrafiken igång på allvar i länet.
Vi har meddelanden från Köpings kommun. Först på Torrgatan mellan Sveavägen och Västra Långgatan får fordon endast föras i riktning mot Sveavägen. Enkelriktningen av Torrgatan är tillfällig och beror på ledningsarbeten. Och Västerås kommun meddelar att sista dagen för att boka riksfärdtjänst inför jul- och nyårshelgerna är den 1 december. Eftersom resorna under den 17 december till den 8 januari snabbt blir fullbokade rekommenderas alla att redan nu lämna in sina ansökningar till riksfärdtjänsten. Och vädret, det klara vädret består och natten blir ganska kall. Kvicksilvret kommer att krypa ner mot en 5-8 minusgrader. Efter en kall morgon kommer novembersolen tillsammans med ökande sydostvindar att ges någon plusgrad under eftermiddagen i morgon. Och därmed så var den sista sändningen från Länsnytt slut med lokala nyheter från Västmanland. Vill ni lyssna på lokala nyheter fortsättningsvis, ja då måste ni ratta över till 100,5 MHz på er radioapparat. Till er som inte gör så, alltså rattar över till 100,5, tackar vi för den här tiden, Radio Västmanlands nyhetsredaktion. Vi har ett meddelande om 100,5 och P4 starten i morgonbitti. Till följd av omkopplingsarbeten inför P4 i morgonbitti kan störningar förekomma under kvällen och natten på 100,5. Såväl korta avbrott som andra störningar kan förekomma. Samtidigt stängs Fagerstasändaren på 94,4 MHz. Den kommer inte att tas i bruk igen eftersom vår huvudsändare på P4-frekvensen 100,5 nu fungerar med full effekt och i stereo. Och som sagt, vissa störningar kan så drabba kvällens sändningar över 100,5 och alla Fagerstabor 94,4 MHz stängs ikväll. Nu 6 minuter över 5, nu är det dags för Vi i femman.